Leif dog, hörde jag min mamma säga genom den där omfamnande dimman som jag vistades i. Jag hörde en tyngd i hennes röst på grund av detta faktum. Jag hörde också en tacksamhet när hon hade fått kontakt med mig igen. Du har varit medvetslös i 2 månader, sa pappa. Det där kom som en överraskning. Jag hade varit i ett tidlöst tillstånd, men inte någon form av tom transport utav ingenting i 2 månader. Tvärtom så var den perioden fylld av upplevelser. Och det som inte överraskar mig, det som mamma sa, det var just för att jag hade sagt hej då till Leif. Vi hade sagt hej då på det där sättet som man gör när man har kört ambulans en natt. Det kanske inte är någon av er som har den erfarenheten, men du kan säkert föreställa dig hur det är om man ska köra ambulans med en arbetskamrat. Då vet vi att det är du och jag som kör i natt. Vi vet inte vad vi kommer att få i ambulansen. Vi vet bara att det är du och jag som ska ordna med det. Vi kan få allt emellan att en människa föds och att människor dör. Det vet vi. När man har haft en slitsam natt så är man ofta trött, längtar hem. Efter duschen och den där morgonkoppen med kaffe så brukar man ändå vara ganska noga med att hitta sin kollega på brandstationen och säga tack ska du ha, nu åker vi hem och lägger oss. Så det var med den känslan som jag och Leif hade sagt hej då till varandra. Därför så var det inte förknippat med någon form av sorg eller misstag. Utan var och en hade åkt hem. Det som vi kallar för att man går bort upplevde jag att Leif hade gått hem. Till saken hör att jag var nyanställd som brandman och hade heller inte byggt upp någon nära relation till exempel med Leif, så att det var ingen personlig förlust för mig. Men att jag upplevde att Leif och jag hade sagt hej då till varandra under den perioden som vi har varit medvetslösa gjorde att det var ingen nyhet, det som mamma berättade. Det som också gjorde och bidrog till att det inte kändes som ett misslyckande, det tror jag var en annan oerhört stark upplevelse som jag hade under den perioden som jag var medvetslös. Du ska veta att det tog 10 år för mig innan jag första gången berättade om det här för någon. Nu har det gått 30 år sedan detta hände. Jag minns det ändå oerhört starkt. Så jag vill inte säga att det här är en dröm. För vem av er minns en dröm ni hade för 30 år sedan? Nej, just det. Det här är något mer än en dröm. Det är heller ingen nära döden-upplevelse. Jag har letat mycket i litteraturen och träffat människor som har upplevt nära döden-upplevelser. Det närmaste jag kan komma med en etikett, det är att säga att detta är en nära livet-upplevelse. Alldeles i skuggan utav döden. Det började egentligen med att jag fick en inbjudan på något vis. Jag skulle få vara med och se hur allting hade gått till. Och du vet, det är inte ofta man får en sån inbjudan, eller hur? Därför så kände jag mig ganska ivrig, kommer jag ihåg. Jag blev anvisad en plats och det var ute i naturen, vid en bergsrygg. Det fanns några nakna klippor där som jag skulle stå, och på min högra sida så var det en djup, U-formad dal. Det var vackert. Det var lite grann av nordisk naturtyp, upplevde jag. Det var blandskog i dalens botten och det slingrade sig melodiskt en flod som rann ut i sjöar och som sedan rann vidare. På andra sidan den här enorma dalen så glesnade skogen ut, övergick i ljung och enhed, och så fanns det några nakna klippor på klipporna högst upp på andra sidan.
Det var stilla. Det var som en sensommar eftermiddag. Det var varmt och gott där jag stod. Den var så djup den här dalen så att man hörde inga ljud komma upp ifrån den. Ändå kunde jag se att det kunde röra sig där nere. Man kunde se till exempel när en ljudlös vind svepte över sjöarna. Då glittrade helt plötsligt den mörkblå ytan som ett utspritt tomtebloss och som strax försvann igen. Man kunde också se flockar av fåglar som sökte frön i träna. Det enda jag hörde faktiskt, det var ett bi som flög lite sådär halvt förvirrat fram mot en buske och sökte nektar i några vildblommor som växte där, och så flög det vidare. Så blev det som en stor implosion. En implosion är ju motsatsen till en explosion. Både Leif och jag hade varit med om en oerhört stor explosion när 20 ton propan hade exploderat som vi av misstag hade kört in i med vår brandbil. Nu blir det alltså en implosion. Och vid en implosion så börjar allting utifrån och går mot mitten. Så det jag kunde se i hela den här fantastiska dal, det liksom revs av och det började längst ut i periferin. Och så revs det av och så tog det form av ett öga uppe på himlen. I Iris kunde jag uppleva, där fanns allt det som vi ser på jordens yta. Vi såg tidigare idag en bild på jorden tagen ifrån rymden. Tänkte du på hur denna blåvita pärla med sina gröngula kontinenter ser väldigt levande ut när vi ser den mot en sammetsvart himmel så här. Lika levande var Iris i det här ögat. Jag kunde se varje kontinent. Jag kunde se varje ocean. Jag kunde se varje liten strömfåra. Varje liten sandrevel fanns manifesterad i ögats regnbågshinna. Och så såg jag att ifrån pupillen, den nattsvarta pupillen, där kom det en energi som strålade ut. Den var så kraftfull, den här energin, så jag kände mig med ens oerhört liten. Jag var mindre än den mygga som man lätt slår igen när man tycker att den sitter på fel arm. Den här kraften, det var som om all kraft i ett enda energiknippe. Jag slog ner min blick, minns jag, nästan som att jag blev förlägen när jag såg denna oerhörda kraft. Men innan jag slog ner blicken så såg jag en annan kvalitet i den här energin. Och det var kärlek. Det här ögat utstrålade inte bara en ofantlig kraft utan också en oerhörd kärlek. Och med ens så såg jag att det fanns inget hotfullt i den här energin. Och därför så förmådde jag mig att titta lite längre och jag såg då en tredje kvalitet som var kunskap. Eller rättare sagt den djupaste eller kanske den högsta formen av kunskap. Visdom. Alltså kunskap som är erfaren. Det här ögat utstrålade alltså 3 energier. Det var en enorm kraft. Det var en underbar kärlek. Och det var en fantastisk kunskap. Jag såg att den här energin flödade utifrån pupillen. Jag såg också att flödet var dubbelriktat så att energin gick också tillbaka in mot ögat. Och det var som om att det här ögat lutade sig lite grann tillbaka och det som ögat betraktade, det var perfekt. Och därför så såg jag
att i ögonvrån så var det som en glimt av humor. Och jag vet inte om du har tänkt på det. Om du till exempel ser en bonde som har sått sina åkrar på våren. Och så kommer det några vårregn. Och en morgon när han går ut och tittar över sina åkrar så ser han att det har börjat att skifta i ljusgrönt. Kan du tänka dig med den förnöjsamhet som bonden ser ut över sina åkrar och så ser han, det är helt perfekt. Det kommer bli en bra skörd. Kan du se den glimt av humor? Eller har du känt det själv någon gång kanske när du har byggt en veranda, sytt på gardiner eller kanske tvättat ditt barnbarn och du betraktar det du har gjort och det blev bra. Det finns en skön känsla i det, eller hur? Den här upplevelsen tog alltså 10 år för mig att sätta ord på. För jag var rädd att jag skulle förstöra den om jag berättade om den. Och jag minns också att när jag berättade om den första gången så kände jag just det. Nej, det gick inte att berätta. Det finns inte ord som kan klä den här upplevelsen i begrepp som gör det hela rättvisa. Sen har jag tänkt senare i livet att man får nöja sig med att ord inte alltid räcker till. Utan ska jag kunna föra det vidare så måste jag ändå våga gestalta det, bland annat i ord. Men det viktigaste för mig ändå som det har blivit av det här, det är att gestalta det på olika sätt i mitt liv. Några reflektioner utifrån vad jag upplevde och vad det har betytt för mig. Till att börja med så kan jag säga att jag vaknade efter 2 månader på en brännskadeklinik. Så befann jag mig i en oerhört utsatt situation. Jag var i händerna på andra människor. Jag var fullständigt i händerna på andra människor. Jag hade också ett stort behov av att bearbeta de här fasansfulla intrycken av att springa genom brinnande propan. Men jag fanns på något vis vaggad i en inre tillit. Och den här upplevelsen av det här ögat är en symbol för det. Ibland när jag har pratat med till exempel religiösa människor så har jag fått kommentaren om att du såg Gud, säger de. Och det vet jag inte om jag har gjort. Jag vill inte gärna sätta någon etikett på det här. Dels för att jag tror att varje beskrivning av Gud är att förminska den gudomen. Men också för att det här var för mig mer egentligen livets källa. När jag var så nära döden som jag var under den medvetslösa perioden så var jag också oerhört nära livets källa. För mig är detta 3 själsliga kvaliteter som jag tror att vi alla besitter. Jag tror att vi alla är i kontakt med en livskraft, en handlingskraft att skapa och göra saker. Jag tror att vi alla har en levande källa av kärlek inom oss som vi ibland lite omedvetet projicerar hur som helst och tror att det är andra människor eller företeelser som ger oss kärlek. Jag ser det mer som en källa inom var och en av oss. Och jag kan också säga att var och en av oss har också en formidabel kunskap som vi inte alltid är medvetna om, men som ligger där som en livskunskap. När det finns en balans mellan de här 3 kvaliteterna i vårt sätt att leva, då tror jag att det blir rätt skoj. Att vi har en glimt av humor. Men när det haltar här någonstans, då blir det inte en hel handling. Vad tycker du själv sker ifall du saknar handlingskraft?
Du har en god vilja och du förstår vad du behöver göra, men du orkar inte, för du har inte kraft. Är det någon här som har varit småbarnsförälder? Känner ni igen det här? Visst gör vi det. Det är lite grann synd på så rara ärtor, men det blir inte gjort. Och då utgår lite grann den här effekten. Eller vad händer om den här kvaliteten saknas? Alltså vi har kraft att agera och vi har en fantastisk kunskap, men vi saknar kärlek. Har du tänkt på till exempel att kärlek, är det en bristvara på det i vår kultur eller i vårt universum? Är det ont om kärlek egentligen? Alltså om man kramar sina barn för mycket, finns det inga kramar kvar då till barnbarnen? Eller är det kanske så att om vi inte kanaliserar den här energin, då blir det en bristvara? Och håll med om att det blir inte en hel handling om vi inte har en god vilja i botten. Och vad händer om vi inte riktigt förstår konsekvenserna av det vi gör? Vi vill väl och vi agerar, men vi anar inte att det faktiskt kunde också bli fel. Om vi inte ser upp, då förlorar vi också det här kvittot på en hel handling. Vad var då det som strömmade utifrån ögat som bestod av dessa 3 kvaliteter? Ja, en reflektion som jag har gjort, det är att den energi som strömmar utifrån livets källa, det är vi. Det är vi. Vi har tillgång till de här 3 kvaliteterna och vi kan uppleva, vi kan skapa, vi kan genomsöka den här dalen som symboliskt utgör antingen en jämmerdal eller ett paradis, beroende på vad det är vi upplever. Men du ska veta att jag såg inget dömande i det här ögat. Jag såg inget moraliserande i det här ögat. Jag upplevde inte att det fanns någon form av känsla av misslyckande i det här ögat, utan jag upplevde tvärtom. Allt är perfekt. Idag har vi lyssnat på många människor som har delat idéer på det här TED-eventet. Människor som har agerat utifrån handlingskraft, med goda avsikter och hittat vägar som har lett fram. Vi har känt glädje och vi har förstått i deras framgångar att det måste ha känts gott. Så min uppmaning till var och en här inne: använd dina själsliga kvaliteter och agera. Vi har något att berätta sen när vi syns hemma. Tack ska ni ha.